är vi på Botanicus och här har han en väldigt vacker stenparti. Mycket fina växter. Det ser trevligt ut. Ja, här växer det fint på taket på den lilla stugan och det är ännu mera på denna sidan. Tjusigt. Ja, här har vi då Lennart som driver den här fina plantskolan eller handelsträdgården eller vad kallar man det? Jag kallar det själv för en odling. En odling? En odling av perenna växter. Ja. Och hur länge har du hållit på med detta? Det här har jag varit i 25 år. 25. Men jag har hållit på med växter hela mitt liv då. Ja. Och gubben är ju gammal, han är ju 75 år nu så att jag har hållit på ett tag. Ja, ja det säger vi. På 50-talet med växter då. Ja. Och är det enbart perenna du håller på med eller? Bara perenna växter. Ja. Och det svenskodla blir det ju då och det blir väldigt bra härdighet på att det ja. Odlas ute från början här då i vårt klimat. Ja, det ser väldigt trevligt ut. Vi får gå runt och botanisera och se vad vi hittar. Det tycker jag vi ska göra. Ja, då är vi här på Botanicus och här har de gått och shoppat nu för fullt. Bussen börjar fyllas med växter. Här ska vi, kan man titta fram i augusti sen och alla perennerna har växt upp. Det är väldigt vackert. Nu är det väl bara den här stenpartiet här som blommar fint. Och så lite grann på taket här på stugan där också har vi lite fina grejer. Så här är vi nu hos Botanicus. Ja, då är vi alltså Olga Cederbergs trädgård. Och här finns mycket att titta på. Både det ena och det andra. Nu är det ju på vårsidan. Så att mycket av de perenna växterna blommar inte ännu. Men ändå är det ju väldigt fint. Det finns mycket som är vackert ändå. Ja, lite mera här ifrån Olga Cederbergs fina trädgård. Det är väldigt mycket fina saker här. Och det blommar lite överallt. Ännu mera kanske längre fram på året när perennerna blommar mera. Så att säga. Nu är det ju lite tidiga växter som är igång här. Men visst är det tjusigt. Ja, här sitter två damer härifrån Borås trädgårdssällskap och har det gott i solskenet. Och vi är då i Olga Cederbergs trädgård där. Och Marianne Gunnarsson, du är en veteran i gänget, vad jag, som jag har fattat det. Vad säger du om det här? Det här är väl något så fantastiskt att kunna bygga upp någonting och ha sånt intresse för allting. Ja. Tycker jag. Ja, de har ju hållit på länge. Hur länge var det? Ja, det är ju andra gången jag är här, men det har ju hänt en hel del sedan dess också. Jajamän. Och då var vi här på höstsidan i augusti var det väl vi var här. Så det är stor skillnad att både få se en trädgård både på hösten och på våren. Det är en helt annan växtlighet. Ja, man borde åka hit flera gånger om året egentligen. Vi skulle ju följa upp det på sommaren, men jag vet inte om det hinner hända så mycket mer för så vackert som det är nu. Nej. Det är väl sen i augusti när perennerna blommar som mest. Ja, precis. Men det var inte så mycket blom då när vi var här senast. Ja, det ser väldigt fint ut. Och jag hittade här, bara måste förflytta mig lite här för att hitta min favoritgrönsak här växte i landet. Det fanns färska sparris här. Det är ju goda grejer. Hade vi varit i Tyskland nu så hade det varit stort kalas här. Där har vi lite goda sparrisar. Ja, det blir lite mera vyer härifrån Olga Cederbergs fina trädgård. Och här finns ju väldigt mycket fint här. Titta på. Hej Alice. Hej. Var detta kul att komma hit och titta på den här trädgården? Mm. Det var det. Ja. Vad tyckte du var finast då? Kunna dig. Ja. Det finns mycket fint att titta på. Det är svårt att bestämma sig vilket som ser snyggast ut. Ja, vi får titta vidare helt enkelt Alice. Kanske hitta någonting mer.